Men en ska jag tala om för er som verkligen inte har fallit för den frestelsen där med vrålåk och sånt. Det är Monica Lind. Nyss när jag satt och sjöng på vår trappa kom en man plötsligt fram till mig. Han sa, skriver jag blir i manager, jag ska göra idol av dig. Och han lovar mig pengar och vrålock och en lysande karriär. Men jag svarar, ta det lugnt, jag måste stanna här. För jag går i skolan, jag har inte tid. Med tusentals läxor hinner jag ingenting bredvid. För jag går i skolan, kom åt om några år. Det är trist men det är sanning, för skolan är svår. Man pratar och pratar och pratar, man pratar och pratar och pratar. Att jag missade livets chans. Och han pratar om siffror och roller, så han känner nästan full i dans. Både Elvis och Cliff skulle blekna om de fick mig som konkurrent. Men jag svarar, ta det lugnt, försök någon annanstans. För jag går i skolan, jag har inte tid. Med tusentals läxor hinner jag ingenting bredvid. För jag går i skolan, kom åt om några år. Det är trist men det är sanning, för skolan är svår.